Idag ska vi gå igenom hur vi på olika sätt tar oss nedför en utförsbacke. Nu riktar jag mig till dig som är en erfaren motionär. Du kommer till backkrönet, kryper ihop, du har vikten på hälen, tårna upp i pjäxtaket. Det här gör man så man inte ska trilla framåt så fästet hugger i. Det går lättare. Jag har blicken framåt här, armbågarna på knäna. Möjligtvis händerna så här. Men kryp ihop, minska luftmotståndet. Det jag som coach får många frågor om, det är att hur byter jag spår i farten? Hur tar jag mig ur spåret? Det kan vara någon som ligger i spåret. Det kan vara någon som har sämre glid. Jag måste ur spåret helt enkelt. Det är väldigt viktigt att du gör en riktningsförändring då. När du gör en riktningsförändring är det viktigt att se dig omkring så du inte väger för någon annan. Du gör så här. Flytta dig med vikten över på det benet som ska glida över till nästa spår. Du glider, du för över hela vikten, trycker till med benet och du är iväg. Så kan det se ut när du byter spår. Och det kan finnas flera anledningar till att du måste komma i eller ur spår. Och det ser ut så här. Ja, där har du fått några tips. Här kommer några fler tips. Försök vara mjuk i knäna. Ha bra framförhållning. Håll in stavarna in på kroppen. Kommunicera gärna med varandra. Och det är helt okej att ta av sig skidor och stavar och gå utför. Och ha kul, det har jag.